gripande bilderna på drottning Silvia, 80 berör, går inte att förneka. Drottning Silvia på familjehelg i Paris, och bilderna talar sitt klara språk. Drottning Silvia, kronprinsessan Victoria och prinsessan Estelle kramade ur det sista ur sommaren, när de flög ned till ett soligt Paris över helgen. Här hölls Paralympics, och den kungliga trion hejade glatt på våra svenska atleter som till och med knep medalj. Ja, stämningen var onekligen på topp. Och på bilderna från helgen är det en sak som sticker ut. Prinsessan Estelle den första Paris, här gör hon drottning Silvia stolt. Vilken underbar överraskning det var, att Silvia och Estelle slog följe med Victoria ned till Paris. Jobbresan blev plötsligt en mysig tjejveckend, med tre generationer drottningar. Estelle fullständigt stal showen, och visade att hon redan vid 12 års ålder är ett riktigt kungligt proffs. När de mötte paralympierna efter tävling var det hon som tog teten och ställde frågor, och artigt skakade hand. Hon brås på sin mor, med andra ord. Estelle, som ju går i skolan som alla andra barn, har ju annars sparsamt med prinsessuppdrag. Men nu följer sig Parisresan över en helg, och vi kan räkna med att se henne allt oftare i det kungliga strålkastarljuset desto äldre hon blir. Bilderna på drottning Silvia och prinsessan Estelle berör. Någon som var märkbart lycklig över att få sig en spontan resa med Estelle var drottning Silvia. Ja, bilderna på drottningen med sitt första barnbarn i Paris är svåra att inte bli berörd av. Det känns ju som det var igår Estelle föddes, och nu är hon stor nog att representera Sverige med sin mamma och mormor. Dessutom vet vi ju hur mycket Silvia älskar att få umgås med familjen, särskilt barnbarnen. Hon har berättat att hon försöker hämta dem från skolan om tiden finns, och Estelle har tillbringat mycket tid borta på Drottningholm under uppväxten. Men det går inte att sticka under stolen med att schemat är hektiskt som drottning, och tiden inte alltid räcker till. Det är därför lätt att förstå Silvias lycka på bilderna, nu fick hon ju flera dagar ihop med Estelle, helt ostört.